Så där då, då ska vi ge oss på det här med magnetfiske. Så vi sitter här i Söderköping. Ja, ska vi muddra lite i ån. Robin tycker det är lite skämmigt här att slita fram en kamera när det är fullt med folk. Eller så fryser han, jag vet inte vilket av det är. Ja, lite av varje. Lite av varje, lite av varje. Ja, nej, men vi gör väl ett försök att göra en miljöinsats. Se om vi kan få upp några skatter, kanske. Mm. Eller mest skit. Mm. Du syns inte. Nej, dina fina ögon syns inte. Så. Ska vi göra ett försök? Ja, kör du. Den här magneten som är införskaffad då, det är 225 kilos dragkraft per sida. Tydligen ska vara viktigt om man kör en sån här typ av magnet är att man kollar så att vingmuttern sitter fast i mellan varven, för att annars kan man ju tappa magneten, och om man inte har fått upp några stora skatter än så är det inte så jävla roligt kanske. Man kanske blir bättre på det här med att kasta om ett tag. Jag har ingen kastarm längre. Jag vet inte, men jag har fått vårt första fynd här. Vet inte riktigt vad det är. Så en liten metallkrok av något slag. Vi får ta och visa allting sen. Jag tror det är en gammal skiftnyckel eller något, Robin. Det där var ju inte svinlätt och det börjar bli rätt kallt också. Men jag tänkte prova att gå och dragga den här sträckan och se om det händer något. Det är det största fyndet idag då. Och den var tung. Ska vi bära upp den lite grann? Var en tung, Robin? Där uppe. Vi nöjer oss väl så för idag. Vi har fått upp cyklar, spik och även en parkbänk. Uppskattad vikt på den här parkbänken, vad skulle du säga? 80. 80 kilo parkbänk, ja. Men den var inte dålig. Den var riktigt massiv. Nej, vi avslutar för idag, så tar vi tag i och åker.